Inom aktionsforskning tar man fasta på ett problem som en praktiker, till exempel en lärare eller en skolledare, har i sin praktik, i sin vardagliga verksamhet. Målsättningen med aktionsforskningen är att följa en förändringsprocess. Och det här gör man genom att dokumentera den, analysera den och sedan initiera nya så kallade aktioner eller förändringsprocesser utgående från analysen. Det kan handla om att en lärare vill utveckla delar av sin undervisning, och det här gör personen i fråga stegvis och dokumenterar, analyserar vad som har hänt när det gäller undervisningen och identifierar kanske nya problem och initierar nya aktioner för att fortsätta förändringsprocessen. Men deltagaren kan förstås också vara en skolledare som vill förändra någonting i sin egen praktik, till exempel hur utvecklingssamtal organiseras. Och så kan skolledaren dokumentera det här under en viss tid och analysera det som sker och sedan eventuellt göra nya förändringar om hen upplever att det inte har skett en utveckling i den riktning som hen hade önskat. Man kan också bjuda in forskare inom ramen för så kallad deltagande aktionsforskning. Och det här kan innebära ett viktigt stöd när det gäller forskningen, men det kan också innebära att forskaren kan fungera som ett bollplank för lärarna, för skolledaren, för praktikerna medan de gör den här förändringen. Aktionsforskning är oftast ganska tidskrävande i och med att alla förändringsprocesser tar lång tid. I vissa fall, om det till exempel handlar om att en skolledare vill utveckla utvecklingssamtal, så kan det vara rätt enkelt att göra det, och det handlar bara om skolledaren och några få anställda. Men om det handlar om att utveckla till exempel verksamhetskulturen på en skola eller inom en organisation, så tar det här antagligen ganska mycket längre tid, och det betyder också att det är många andra personer som behöver vara involverade, och man behöver beakta en rad olika faktorer vid förändringsprocessen. Det gör det naturligtvis spännande, men det gör det också utmanande, särskilt på magisternivå så kan det bli omöjligt att vara med om en så pass omfattande aktionsforskningsprocess.